Hejsan, jag heter Monica. Hur gammal är du? Jag är 18 år gammal. Bor du i Alby? Ja, jag bor här nere. Vad brukar du göra medan du hänger i centrum? Jag brukar, eftersom du har ett kebabställe här så brukar jag och mina kompisar gå dit och käka ibland. Eller så brukar man bara hänga här typ till klockan typ 8 eller något. Sen brukar jag gå hem. Ja, lite mycket. Trivs du på stället du bor på? Ja, jag trivs jättemycket, men de säger ju att det är lite ghettoaktigt. Men att typ invandrare, de andra vågar inte, svenska vågar inte komma hit. Men jag tycker det är bra, alltså det är bra så här. Det är många kulturer som blandas, du vet. Det är många turkar, det är många araber, det är mycket så här. Jag är själv indier, så det känns bra faktiskt. Man känner sig så här comfortable, bekväm. Vad skulle du vilja ändra i Alby? Jag skulle ändra, det finns jättemycket att ändra faktiskt. Eftersom det här är lite ghettoaktigt så skulle jag ändra att det blir lite mer, typ att det finns en liten park här borta, kanske kanske lite längre bak eller någonstans, där man kan hänga mycket mer utan, typ om man tog bort någonting där borta eller något. Eller om man la lite mer stolar här i Alby så att mer kan hänga här, bara typ så här. Det finns ju bara två stycken bänkar här liksom. Hej, vad heter du? Ferhat Sesmeni. Hur gammal är du? Jag är 37 år gammal. Bor du i Alby? Jag bor i Alby. Från 72 hit till. Vad brukar du göra medan du hänger i centrum? Jag brukar hamna där. Och ja, om jag träffar några kompisar så hälsar man varandra. Annars, jag brukar vara mest med jobbet och sånt. Annars har jag inte tid med mycket. Trivs du istället till Bofo? Ja, för här känner man sig hemma. Vad skulle du vilja ändra i Bofo? Ja. Det är en svår fråga, men om man, ja, jag skulle tycka att, ja, vissa medierna som snackar om dåligt om Alby, men jag tycker att det är fel i alla fall. Som genom hotell livet, okej, det händer sådana små saker, men stora saker också, men det händer jämt i stan, om man skulle jämföra med Alby. Jag vet inte, men jag tycker i alla fall, det är, just nu de har ändrat mycket tycker jag. Senaste tiden också, typ design och sånt också. Ja, jag trivs så här, men det är bra, man är nöjd. Man ska inte klaga i alla fall på något. Om det inte händer någonting, man ska inte klaga sig. Hur gammal är du? Jag är 17. Bor du i Alby? Vad brukar du göra medan du hänger i centrum? Okej. Drivs du på stället du bor på? Ja, jag trivs. Vad skulle du vilja ändra här i Alby? Den där grävande som sitter där borta i kiosken. Okej, tack så mycket. Hur många timmar brukar du hänga i centrum? Max 2 timmar. Du bor ju i Norsborg, men trivs du i Alby? Ja. Vad skulle du vilja ändra här i Alby? Inget. Något som det är. Okej, tack så mycket. Hej, Alper. Hur gammal är du? Snart 19. Bor du i Hallunda? Ja. Trivs du på stället du bor på? Vad skulle du vilja ändra i Hallunda? Jag vet alltså. Hur heter ni och hur gamla är ni? Jamila är Anna. Vad gör ni här idag? Vi ska fira en tjejkompis. Brukar ni ofta vara här? Jag bor ganska långt här. Vart är du? I Bangkok. Och vart är du? Jag bor i Karolina, så jag brukar vara ganska sällan. Vi spelar
lastbilen med att äta McDonalds. Nej. Men vad tycker du om hela cykeln? Alltså, nice. Det är så mycket att göra. Äta, spela spel. Ja, kul. Jag heter Benatja. Jag är 19 år. Men vad gör du här idag? Jag gör inget speciellt. Jag skriver på bio. Du är ofta här? Ja, faktiskt. Ja. Helger. Vad gör du här? Vi går till spelhallar eller spela bowling. Var bor du? Var bor du? Jag bor i Sverige. Om du ändå måste göra, vad spelar Tiderna. Längre tid.